Burning Force. Burning Force! Jag gissar på att detta också är ett sånt. Vad är det han skriker när inledningen är? Let's raise some cash! Let's raise some cash! Let's raise some hell! Han sa, let's raise some hell. Han har någon sån röst ju. Jaja, skitsamma. Det har ingenting med detta att göra. Let's raise some cash! Let's raise some hell! Exit one player start. Ja, men då tar vi inte det. Då tar vi två player start. Jaja. Typ. Ska man bara betala det? Ja, det var ju för jävla roligt. Ja, det funkar. Ja,